nya spelare. Men det kommer att vara ett annat läge. Gustav Nilsson! Oj! Vad är det för ett mål ifrån 18-årige Gustav Nilsson? Han tror inte sina ögon. Och det gör inte de 2615 på Falkenbergs IP heller. Vilket mål han gör. Ta ner den på bröst och så pang bara i hörnet. Ja, det är snyggt. Det är teknik. Och det där är inte bara tur, utan det där vet han vad han gör. Han är nästan 2 meter lång. Hur kan han ha den kroppskontrollen där? Ja, men då, han når ju bollen med den. Ja, det gör han.